Oavsett om det är en fil eller en länk du vill lägga till i kursen så går det bra att använda samma verktyg och det verktyget heter helt enkelt fil eller länk. Så börja med att öppna mappen där materialet ska ligga och klicka på knappen Lägg till. Och välj sedan verktyget fil eller länk. Först ska du skriva en rubrik och då klickar du här och så är det bara att börja skriva. Och när rubriken är klar så klickar du på den lilla bocken. Vill du ändra i rubriken så kan du klicka på den igen så går den att ändra. Och i det här fallet är det en länk som jag tänker lägga till så jag klickar på verktyget för länk. Och sen har jag redan kopierat länken så då kan jag klistra in den här. It's Learning känner nu av ifall det är en sida som är möjlig att bädda in i It's Learning. Och om den är möjlig att bädda in i It's Learning så får jag upp den här bockrutan. Men när det gäller webbsidor tycker jag nästan alltid att det är bäst att inte bädda in dem. Så jag brukar ta bort den här bocken. Och sen lite längre ner finns det möjlighet att välja om den ska vara aktiv. Och jag vill såklart att den ska vara aktiv för att studenterna ska kunna se länken. Och sen finns det möjlighet att skriva en beskrivning längst ner. Och så sparar jag. Och så här kommer det att se ut för studenterna att de får helt enkelt länken här och kan klicka på den för att gå direkt till den virtuella floran. När jag vill lägga till en fil gör jag på precis samma sätt. Jag öppnar mappen, klickar på Lägg till, väljer fil eller länk, skriver en rubrik och klickar OK på rubriken. Och sen klickar jag på bläddra för att ladda upp min fil. Och samma sak här, jag kan välja om den ska vara aktiv och jag kan skriva en beskrivning om jag vill. Och så klickar jag på spara. I det här fallet var det ju en bildfil jag laddade upp och därför visas bilden med en gång. Och studenterna kommer också se den med en gång när de klickar på mappen där jag lade den och sen väljer det element jag la in. Men när det gäller just filer så behöver du vara medveten om att det är inte alla filtyper som studenterna kan se med en gång. Och att de flesta filtyper kräver ju också att man har ett program installerat för att kunna se dem. Därför är det en varm rekommendation för oss att du så långt som möjligt försöker hålla dig till PDF-filer. För det brukar alla studenter kunna öppna. Så välj gärna att göra om dina PowerPointer och Word-dokument till PDF innan du laddar upp dem. Om jag nu hade upptäckt att jag hade laddat upp fel fil förresten så ser du att genom att klicka här på egenskaper så skulle jag kunna plocka bort den här filen och ladda upp en annan fil istället. Men det här var rätt fil så jag bara sparar.